17 lika. En slår kvar, Jörgen. Ja. Jörgen har tappat två servegame i rad nu. Ska det upprepas det som hände i första set, att han vinner istället första och sista servegamet. Men nu måste han vinna Dopulescus servegame. Till att börja med. Mörk blick från Karakasevic. Lite ljusare från Tunström. 18-17, Dopulescu. Oh! Flip backhand. Ja, den var hård och bestämd. Det var ingen fint, utan den satt där. Perfekt. Det är tre bollar till VM-guld. Tre poäng. Bra service av Dopulescu. Fräck. Kallt gjort. Mycket kallt. Oj. Raka vägen. Små marginaler. Ja, Jörgen hinner inte ut där, utan han har bakvikt. Dra bollen rakt uppåt. Det är 19 lika. Det är två bollar till VM-guld. Två futtiga poäng. Men ack så viktiga. Lopulescu har egen sorg i detta läge. Och det är spela bestämt nu, Jörgen. Spela bestämt. Det gör Lopulescu istället. Skaffa sig setboll. Kan kvittera. Kan ställa till med ett skiljesätt. Ska vi behöva uppleva det? Ska det verkligen vara nödvändigt? Bra service. 20 lika. Ja. Det är kanske lite avigt ut när han går in där med backhand i föran position. Men Jörgen har bättre känsla för sina backhand-returer. Än föran-returer. Det är svårt att kontrollera den där skruven med föran-sidan också. Mm. Han gör helt rätt och överraskar också Lopulescu. Ja, spänningen kan vi inte klaga på. Dramatiken finns. Nu är det bara upplösningen. Man skulle kunna tänka sig. Men inte den. Men nu är det setboll nummer två. Tycker Lopulescu verkar väldigt stark. Sin utstrålning här på något sätt. Verkar inte darra. Den serveturen var inte bra. I alla fall inte tillräckligt bra egentligen. Nej, den var så dåligt att den överraskade. Ja. Där hade han ett läge. Ska han behöva ha något mer? Ja, nu. Nu har Jörgen Persson skaffat sig en styck matchboll. För egen del. Men för svensk del. En poäng till och Sverige har försvarat VM-guldet ifrån 89. Ja! Yeah! Jörgen Persson är matchvinnare. Sverige är världsmästare igen. Wallner, Appelgren, Persson, Lind, Karlsson, Tunström, Bengtsson. Ska vi ta med Åke Berg och Reina Andersson också? Och Sören Alén när vi ändå håller på. Och vad säger den gamle förbundskaptenen? Ja, en lättad gamle förbundskapten här också. Tycker att det var nervös över hela den här matchen. Ja. Jag tycker också att det svenska laget, hela svenska laget tog mer nervöst ut än samlat här i slutet också. Ja. Bedrövelse hos Lopulescu, bedrövelse hos Primorac framförallt. Som Jörgen är framme och klappar på huvudet. Ja,
ändå en framgång för Jugoslavien som inte har nått så här långt, vad jag vet i alla fall, i lagsammanhang. Nej, det, visst är det en framgång för Jugoslavien att gå bara i VM-final.